Dun, dun, dun. Inte riktigt plasttunna så jag får inte slänga i den, men ni fattar vinkeln! Gick vägen! Tack Mia på ansan, grym lärare. Grymt skönt. Det har varit en pers, men det var effektiva 3 månader och som sagt, Mia har stort, bara stora ord att säga om det. Utan henne hade det inte gått, så gå till ansan om ni vill ha ett körkort. Det är mitt bästa julklappstips så här års. Sen vill jag tacka alla som har stöttat GIF och mig under säsongen. Och det var en härlig höst och hoppas vi ses igen nästa år. God jul och gott nytt år från körkortsinnehavaren. Ha det gott!